Nu ska vi lägga på artisten Fivio for Regn, The Kid LAROI, med låten Paris to Tokyo. Mm. Och vi ser video. Vi får se vad det är för något. Ingen aning. Det ska jag gärna vilja vara. Från Paris till Tokyo. Mm. Resa. I alla fall jag. Paris är en av städerna jag skulle vilja åka till. På Lämpland, ja. Såklart. Ja. Så vi får se. From Paris to Tokyo. Ja. Mm-hmm. Ja, är det så enkelt? Bara hitta en liten hiss när du är framme till Tokyo. Ja, det ska framtiden vara så enkelt. Mm. Det är fan. Då behövs ingen fordon längre, fan. Eller flygplan om man kan göra så. Sprar man med pengar och miljön och... ja. Allt annat. Oh, oh, oh! Okej, okay, det var inte Tokyo, men... Nej. Eller kan jag säga Tokyo? Jag vet inte, jag har aldrig varit i Tokyo. Nej, inte heller, men jag ser... Pip, så. Du måste ju vara i Kina. Nej. Jo, jag vet, nej. Men du skulle ha varit där om inte du var äldre. Vad säger du? Jag vet inte. Jo. Doj! Jag skulle bli rädd för om jag står i mitten så bilen ska sladda runt omkring mig. För. Tänk om du får få kontroll och bara sladda på mig istället. Ja. Även om det är experter skulle jag ändå vara rätt. Ja. Mycket mycket lite. Men det är fint hår. Nej, det är en hatt. Han har en hatt på sig. Där. Jaha, jag tror du pratade om den som nyss vi såg. Vad sa du, det är fint hår? Jag tänkte, du ser bara en hatt, Marcus. Hur kan du se håret? Ja. Bra. Nej. Hissen. Hissen sa jag. This is a piss. Nej. Vad tycker du då i det jag skrattar ut med? Vad tycker du? Jag tycker det är väldigt fint att det borde med sladdningarna av de här bilarna och sen låten och sen kläder på dem där. Det var väldigt fint att passa ihop med den här låten, tyckte jag. Och sen den här hissen man kan komma direkt i Tokyo. Det var väldigt fint och sen kanske framtid, det är ingen som vet, men jag tror inte så mycket på det. Mm. Men det var en väldigt bra låt och väldigt fin personlighet på kläderna. Så ja, bra låt. Mm, very nice. Yeah. I don't really like, of course, the really rapping music, but I think this is all right. I was expecting that they would travel from Paris to Tokyo in a way, but they were only transported to a garage with some drifting from the car. So it was nice to see them, so to see that. So, but overall, it's all right for me. So, Going to Tokyo, yes.